Alltså killar, jag är släst på public nu, men vad säger man? PCV IP comments. Alla förutom IP. Du kollar dig i spegeln och ser din datanörd. Ta mig på lången, då blir jag fan skurd. Typ fattar inte att du är hatad av alla. Den enda som älskar dig är din sosse till mamma. Mina Counter-Strike-polare, de kallar mig galen. Bara för att det går åt ett tangentbord om dagen. Jag knullade din mamma, hon var den första kunden. De kallar mig hitom för jag prickade munnen. Ta mig in på B och få mig en plant. Jag är även känd för mitt CS-damp, ny runda. Och jag känner mig het, köper Kevlar och en AVP. Typ är en spelare som kallar mig noob. Säg killen som fullt kan klaga, det min bror. Vi drar en A-split och jag springer CV. Och får veta att Hyp är ett jävligt fult CP. Värtla Louis och du kommer få se. Killen som har högst skill med AVP. Fattar grabben, du är inte ens cool. Det borde du fattat då du smakar på pistol. Vad fan är det här? Kickad och bannad, det var nog för att jag smekte Hyp och alla andra. Alla andra. Herregud.